Döde måndag och vi är tillbaka. Det är Parapet. Jag heter Johanna. Eva. Henrik. Och så har vi vår kamerakvinna, Sara. Hej, hej! Parapet är i samarbete med Sigma. Och vi kör ju live och det gör att ni kan träna tillsammans med oss. Och kan ni inte vara med och träna med oss live, då kommer det här klippet att sparas ner. Så ni kan kolla på det efterhand och träna då. Och det är ju superbra att träna. Kan inte du berätta varför, Eva? Man blir pigg och glad. Och hur mår man när man inte tränar? Man blir helt seg. Så vi vill peppa till att träna med oss. Vi kommer hålla på i cirka en kvart idag. Då kommer vi ha lite konditionsfokus. Men ska vi köra igång, hörni? Ja. Så vi börjar med lite uppvärmning. Vi börjar med att gå på stället. Och glöm inte bara att dela det här klippet så att fler får veta om att vi kör. Vi kommer köra redan nästa vecka också. Ni får jättegärna kommentera era bästa träningstips eller om ni är med och kör med oss just nu. Så vi går på stället och ordentliga kliv. Jobba med armarna längs sidan och blir lite varm. Och ni kan ju även träna utomhus som ni gör. Får man lite frisk luft på samma gång. För om man klär sig då fryser man inte, eller hur? Nej. Det är frisk och skönt. Vi stannar till lite, så simmar vi lite med armarna. Stora simtag. Snyggt. Låtsas att vi simmar i Storsjön. Tror ni är varmt där? Nej. Jag tror till och med att den har frusit. Det har den. Vi får väl skära upp lite så vi kan gå dit och simma. Vi simmar lite ryggsim. Det var det Medelhavet du skulle till, Eva? Jajamensan. Hellre det än Storsjön. Eller badhuset funkar också. Det stängt. Vi kör lite till och ryggsim så vi får igång armarna. Bra, vi stannar till lite där så pressar vi en armen snett åt sidan. Precis. Och så byter vi håll och där får vi lite rörlighet också. Så byter vi till varannan sida. Sträcker vi så långt vi kan. Snyggt. Sätta händerna på höften och så pressar vi lite insida. Så vi står precis lite bredare. Så vi kör lite parapeppträning. Så vi peppar till träning. Och så byter vi sida. Det är den här man vet att man lever. Man brukar ofta vara lite stel här. Det här är bra att värma upp. Och så byter vi sida. Så man kan gunga lite. Man kommer lite djupare och djupare. Snyggt, känns det för dig, Henke? Ja. Och så byter vi sida. Och så kör vi andra sidan. Och så byter vi. Vi har 11 stycken med oss live just nu. Bra, vi får lite stå lite höftbrett och så jobbar vi en rund cirkel med höften. Vi har lite rörlighet. Höften. Så det är redo till att twista sen. Så hoppas någon är med och kör live med oss. Lite håll, andra hållet. Snyggt, då joggar vi lite på stället. Ska vi ladda inför intervallerna här. Spring lite snabbare, hörni. Snyggt. Ännu snabbare. Snyggt. Bra.
kunderna på Eva. Då kommer vi köra intervaller. Vi kommer köra 5 stycken övningar. Så vi kommer köra 2 varv. Så vi går igenom övningarna först innan vi kör. Första övningen är upphopp. Då har vi händerna ner mot marken. Upp och så hoppar vi. Snyggt. Så ner. Och. Jag vill se snyggt. Nästa. Då boxas vi framåt. Bra. Den tredje. Då kör vi skidåkning. Den fjärde. Evas favorit. Burpees. Nej då. Då går vi ner på marken. Snyggt. Och sen går vi upp igen. Och så gör vi ett hopp. Snyggt tänker. Så ner. Och den sista, nu twistar vi. Snyggt! Är ni redo? Ja. Hoppas ni är redo där hemma också. Så vi börjar först med upphopp. Är ni redo? Ja. Klara, varje, kör! Ner, upp, upp. Bra, kom igen. Snyggt jobbat. Kom igen, upp och ner, upp och ner. Fyra till. 1, 2, 3. Åh, fyra. Då vilar vi lite. Vi skakar loss armar och ben. Jäklar, vi kör Henke. Kommer du ihåg vad nästa var? Då får du boxas. Ja. Men vi vilar lite till. Så är vi redo. Då kör vi här nere, är ni redo? Ja. Då boxas vi. Klara, hörde, kör. Nu hörde inte jag vem det var som var med oss. Malin Arvidsson är med. Och kör. Kom igen, håll igång. Höger, vänster, höger, vänster. Kom igen, bra Henke. Snyggt det var. Lite till, lite till. 3, 2, 1. Och så. Då skakar vi loss armarna. Ja. Nästa. Vår är er favorit. Skidåkning. Det jag alltid gör. Vi får se. Men vi vilar lite först. Så vi är redo att köra på nästa. Nu börjar jag imma igen på glasögonen. Det innebär att man kör hårt. När det immar igen. Är ni redo? Ja. Nummer 3. Skidåkning. Klara, färga, kör! Vänd bort till Vasaloppet. Bra, kom igen, kom igen! Håll upp, stopp! Håll armar och ben. Lite, så är det burpees sen. 10 stycken finns, satsar du på. Ni får skaka loss armar och ben. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Kom igen. Och ner. Och så upp. Åh, snyggt. Sitt eget tempo. Bra jobbat. Kom igen. Jag måste måla räkningen. Nej. Jag tror jag är på 7. 8. 9. Åh, titta. Åh, oh, det! Snyggt! Du bara twisten kvar. Ja. Och sen är det ett varv till. Hålla igång. Är ni redo på twisten? Ja. Vi kör. Klara, färga, kör! Twista loss! Bra Eva, vi ser en dansmos. Kom igen. 3,
kör vi ett varv till. Nu kan vi övningarna. Vi vilar lite, men vi får hålla igång så vi inte börjar frysa. Känns det bra? Nej, är ni redo? Ja. Vi kör. Bara upphopp först. Så ner på marken och så kom igen. Nu kör vi. Snyggt! Bra, kom igen. Fortsätt. Kom igång. Tre till. Två till. Och så är det bokstav sen. Snyggt! Nu får hjärtat jobba. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Klara, färdiga, kör! Kom igen, kom igen! Bra, kom igen, Henke. Håll igång. Snyggt, Eva! Tre, två, ett, och stopp! Ja, vad tredje var skidåkning va? Oh. Ja. Och vi jobbar med hela kroppen igen. Vi får ner pulsen lite grann, vila lite, skapa ur armar och ben. Är du redo? Ja. Då kör vi skidåkning. Klara, färdiga, kör! Nu är det upploppet på Vasaloppet. Kom igen! Nu kör vi! Hela vägen! Kom igen, kom igen! Tryck, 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 tryck! Tre, två, ett, och stopp! Ja! Då är det bara två mer kvar. Och en burpees. Sitsa, satsa på 10 igen va? 10 stycken. 5. 10. Bra Henke. 2 mot 1 Eva. Nu är det mycket snabbare. Man kör sitt eget tempo. Ja. Då kör vi. Kom igen. 10 stycken. Snyggt. 15 minst snarare just nu. Alla kör garanterat burpees just nu. Kom igen. 4 stycken har vi gjort. Halvvägs. Två kvar. Kom igen. Och en titta. Snyggt. Har du bara twisten kvar? Ja. Skaka loss lite. Visar vi våra snyggaste dansmoves. Ja. Sen har vi kört 15 minuter träning. Vi har aldrig mått bättre. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Kom igen, dansa loss. Och dansa hur man vill. Så länge pulsen går upp. Nej, bra, kom igen. Snyggt. Nu dansar alla som är med oss. Just nu. Kom igen. 5 sekunder in. 3, 2, 1, och stopp. Snyggt! Bra, då har vi 15 minuter fullföljande träning. Och hur mår vi? Perfekt! Perfekt! Och det bästa är att vi är tillbaka redan nästa vecka, 16:00 på måndag. Så vi ses då. Hej då! Hej då!